Då så, Johan är ju här och pratar om matillusion för små barn. Ja men visst, och vi har bett om era frågor och ni har skickat in ett helt gäng. Det här är, ja men i vanlig ordning Johan, ett ämne som engagerar våra tittare där hemma. Vi har ett frågebatteri, vi tar och ger oss i kast med det på direkten. Sandra skriver, jag har varit orolig för allergier. Alltså att min bebis är väldigt allergisk mot något livsmedel och reagerar starkt på det. Hur ska man kunna veta det innan barnet ens provat maten? Ja, just det. I regel så vet man inte Nej. det. utan Vi ska exponeras för olika saker. Och sen behöver det inte alltid vara en allergi, utan kan vara en överkänslighet där och då, när man testar något första gången. att Kroppen blir lite misstänksam. till. Vad är det här faktiskt? Man kan få lite utslag, man kan få lite rådnad runt munnen. Men det är sällan att det går så allvarligt så att det blir till en där kroppens organ. Liksom mer så att säga. Men lite rådnad och lite, lite flammiga utslag och så kan man förvänta sig då i starten ja. när man testar olika saker. Men Sandra kanske har hört om de här skräckexempelna som du har rapporterat en mm. del om. Så oron ja. kan man ju förstå. Absolut. Men man ska ändå våga ge sitt barn en massa olika ja. ja. Det ska man jag kämpar med att få min son att vilja smaka på maten. Han är inte intresserad av det och kastar ofta ner det mesta på golvet. Är det vanligt? Hur gör jag för att få honom att vilja äta vanlig mat under Nathalie. Det är ju vanligt för liksom vi ställer någonting på någon platt grej på bordet liksom och sen så hur ska jag barnet veta att det här ska in i min mun liksom. Det är klart det finns inbyggda resurser när vi får saker på läpparna och sådär. Och det är det här som är så bra att barnen får kladda liksom, att i början så har vi kanske inte en kniv och gaffel eller en sked som ligger på bordet utan de får en tallrik eller bara ett, ett underlägg där man lägger upp smörgåsarna på till exempel och så får de leka och vissa saker försvinner för det är också en kul grej att man tar och flyttar på ett objekt, det försvinner. Mm. Jätteroligt. Mm. Det är bara att det ska försvinna in i munnen så det är där vi ska liksom adaptera till. Att ska det... man visa då eller hur ska man? Man visar, mamma äh tar en, eller pappa tar en och, och barnet tar en. och Sen så får de gärna kladda, liksom, så att det blir kladdigt runt munnen. Osten kanske hamnar på kinden och smöret ja. hamnar på <laughs> eh, någon annanstans. Liksom. Eller liksom hjälp barnet, ge dem lite smör på läpparna så att de börjar slicka. och liksom, och Och känna efter och lite grann. Det. Och är det lite trägen vinner? Att man, om Nathalie fortsätter ställa fram mat, alltså det kommer att hamna i munnen? Ja. Det och sen så ska man ju inte vara så känslig med att det hamnar överallt. Nej. Alltså Nej. Man kanske kan plasta in golvet, det gjorde jag ett tag där, men mina barn bara liksom hamnade överallt. En liten stol i en plastback och så ja. kan, barnet alltså, kan man inte äta där med en haklatt, bara blöja. Perfekt. Jag spola <laughs> Väldigt praktiskt. Jag är allergisk mot både laktos och gluten och är orolig för att min dotter ska ha ärvt det. Därför behöver jag lite för att börja med smakportioner. Hur ska jag göra? Ska jag undvika det jag själv är allergisk mot, undrar Sofie. Absolut inte. Vi ska trigga så att, förhoppningsvis att barnet liksom inte utvecklar de här de mm. Och Ju tidigare vi börjar, ju i regel är det så, så kan vi liksom jobba för att vi inte blir allergiska. Så en, en mångfacetterad smakpalett är mm. jättebra att köra på med. Mm. Mm. Så kör på helt enkelt. kör Jenny skriver så här... Har en sjön månaders bebis som vi ger mat i puréform. Han får även smaka kokt broccoli och morötter, men han sätter så i halsen och får kvällningar. Ska jag fortsätta erbjuda det? Hur ska jag göra? Det där är ju läskigt. Ja. Det, kan det ju är jätteläskigt. Och vissa barn är mer glupska, men det är lite så övning ger färdighet. Mm. Eh, vi behöver lära oss att med tungans hjälp flytta på maten. Tugga, svälja rätt. Eh, anpassa bitarna så att det liksom är bitar som inte fastnar i halsen. Eh, läs på! Det är jättebra för alla föräldrar generellt sett i samhället att lära, läsa på luftvägsstopp hos barn. Eh, vilket finns liksom från hlr där man kan gå in och titta på filmer. Hur gör jag om mitt barn skulle sätta i halsen och det faktiskt inte mm. kommer upp? Gå in och titta på det! Gör en säkerhet för din egen skull. Och så fortsätter vi att öva. Men det, är vanlig, det är ju vanligt att de kan få kvällningar, men det vanligaste är ju att det inte är något farligt. Exakt, de löser det. För att vi har ju hostan som är vår starka mm. reflex. Liksom, att Vi hostar till, liksom, skriker, och i regel och kommer det upp. Mm. Väldigt bra och utförligt svarat. Du har egentligen svarat på nästa eh, fråga, som är från orolig. Börjat med smakportioner. Mm. Jag blir verkligen jätterädd när jag ser vår son kväljas när han äter. Mm. Förstått att Det kan vara normalt, men hur vet man om att det inte är det? Men det, det är alltså normalt. Jag skulle säga I regel så är det normalt. För Om barnet har ätit på flaska eller ammat tidigare eh, så kan de också ha haft de här grejerna. För att mm. Är de väldigt glupska på bröstet till exempel- eller att de får för stor eh, öppning i nappen på nappflaskan och det kommer för mycket samtidigt, så kommer det bli den <klarar> liksom. mm. Så att Det handlar ju om en motorisk mogenhet. Att kunna liksom svälja ner tillräckligt mycket. Det är som vi kan ju också ta för stora klunkar ibland och det kommer lite, lite snett och lite fel och sådär. Så, mm. Där. Mm. så att, eh, jag skulle säga att i regel är det inte farligt Nej. om man inte hittar någonting annat i kontexten. Mm. Äh, Matglatt barn, här, det är ju härligt. Mm. Mitt barn är fyra månader och väldigt intresserad av mat. Han vill gärna äta lite mer än en droppe på fingret. Hur mycket är okej okay att äta så tidigt och vad ska man tänka på? Ja, det är så här, vi har ju fortfarande en... en och en väldigt steril tarm, med inte så mycket tarmkultur. Liksom, och magen är ju liksom anpassad till att vi ska i, i regel klara av bröstmjölk liksom, eller ersättningar som motsvarar av bröstmjölk. Det här är, sex månader är ju egentligen där som vi börjar prata om, mer fast föda eller smakportioner. Så att säga. Här är det sensationer, och här, där tycker jag att vi ska inte ska pressa på för mycket heller, för risken är att det blir väldigt skrikigt ont i magen efteråt. Så. Väg av, men mm. håll gärna på. Det är, är härligt liksom, att, han, att han vill. Det är men... eh... så man vill väl kanske hålla i det, men då ska man ändå vara lite, ja, men lite men... återhållsam. Mm. Det är fortfarande eh, bröstmjölk och ersättningar som är grunden. här. Och, och tiden går fort. Om två månader så är det ju liksom, kan man ju börja mer på, på allvar. Få en äta ja. <coughs> Vi tar eh, Nästa fråga. Vår åtta månader gamla dotter vägrar i princip att äta vanlig mat. Vi har hållit på att ge smakportioner sedan hon var fem, sex månader. Det är så frustrerande att det inte. funkar. Mm. Hur ska vi göra det när det bara är välling som är okej, okay, förutom att amma? Ja, här kan man ju faktiskt experimentera lite, vi har ingen vetskap för det. Men precis som när man går över från liksom bröstmjölk till kanske puréer och så vidare, att man använder bröstmjölken i potatismoset till exempel, för att få den här bekanta smaken. Eh, kanske göra lite samma sak här, att vi gör någon liten gröt men eh, gör en liten välling Smak på det hela. Då. Eh, experimentera Testa. Vi vill ändå att barnen ska testa olika temperaturer, texturer, smaker och så vidare. Använd fantasin. Mm. Men så variera, variera, och Nej. inte ge upp. Nej. Men Nej. det är klart att det kan kännas motigt när det är svårt. Ja, sen ha, ja precis. Men det kommer. Vi kan inte heller, liksom, som vi pratade om tidigare, att munnen är ett känsligt område mm. även för barn. Så vi får inte vara för aggressiva på att stoppa in skeden i munnen heller. Men eh, spegla, ät tillsammans, var med. Även om de inte äter där och då ja, men vi väl, väl in flaskan vid bordet. Mm. då? då. Mm. Eh, kan dricka i en pipmugg så vi får in den liksom, motoriken. behöver behöver inte vara på flaskan. Så, att, eh, så normalt som möjligt under de förutsättningarna som familjen har. Mm. Mm. Och inte ge upp utan fortsätta. Eh, min dotter är ett år gammal. Eh, jag är rädd att hon ska sätta i halsen och är därför försiktig med bitar. Finns det riktlinjer för hur stora bitar man ja. ska ge vid ett års ålder? Eh, det finns... Det är kanske säkert några guidelines på, men det här är också väldigt olika på hur moget barn vi har. Bitarna som sagt var mjuka, mjuka bitar, men ändå tugga på. Alltså, vi har den här tandvallen, som innan tänderna spricker upp så är den faktiskt anpassad för att vi ska kunna tugga på den. Men Det är kanske är svårt att tugga en morot om du inte har några tänder, men däremot ett mjukare äpple liksom, eller så som man ändå ska tugga på eller suga på kan man absolut göra. Och sen så Bitar utifrån mognadsgrad, helt enkelt. Mm. Mm. Stort tack för goda råd, Johan! Tack så mycket.